Tjejer, okej, okay, alltså det är lite... Alltså vi lekte nyss, okej? Okay? Alltså, jätteroligt. Det är kul att ni... Har inte ni något annat att göra, tjejer? Jag försöker prata med... Jag är inte kittlig, Lydia. Okej, nu räcker det. Nu ringer det, okej. Kan jag få svara på min mobil? Kan jag få svara, okej? Okay? Nej! Wow! Nej! Är du också trött på den vanliga, gråa, svenska, tråkiga vardagen? Samma väg till skolan, dåligt väder, grått. Då tycker vi att du ska komma på Lighthouse Conference den 15-16 mars. Känner att vardagslunkens grådaskighet behöver förbytas mot någonting annat? Då är det här platsen för dig. Ja, helgen kommer innehålla väldigt mycket saker. Bland annat flera kvällsmöten. Christian Wennersten från Göteborgs kyrka kommer predika. Schysst gemenskap såklart. Och ja, Vanessa ska spela ett grymt band på lördagskvällen. Nej Rasmus, Vanessa spelar på fredag kväll efter mötet. Och självklart så kommer min bästa vän att vara i centrum. Jesus Kristus. Vill du ha mer information om detta, då tycker jag att du ska gå in på Lighthouse Conference-sidan på Facebook. Där finns det information om anmälan och allt du kan tänka sig att veta.